I följande avsnitt av Bettingtorsken står Jonathan Sagerfors för musik. Producerar gör Daniel Svärd och Joakim Frey. Hej och välkommen till Bettingtorsken. Avsnitt nummer... Vad fan? Vad blev det nu? Avsnitt 28. Lysande inledning. Ja, nej, men lite seriöst. Avsnitt nummer 28. Ja. Podcasten Bettingtorsken är ju en podcast där man får följa vår resa. Från spelmissbruk beroende till spelfrihet. Vi bjuder in gäster i olika slag. Alltifrån spelare, före detta spelare, anhöriga, psykologer, forskare, människor som är engagerade i spelbranschen. Kort och gott. Vill du fylla i någonting? Nej. Nej? Jag tror att du fick med det mesta. Skönt. Ja. Och i detta avsnitt har vi också med en gäst. Så det är ingen nyhet. Det har ni ju förstått. Allt är som vanligt. Ja, hur står det till med dig, Daniel? Jo, tack. Jag mår bra. Jag är ju... Nej, jag skojar. Va? Nej. Du, nej. Ja. Nej, jag fortsätter med de här CBD-kapslarna. Eller oljan. Det håller mig i schack. Kom lite närmare micken. Det känns som att du sitter i ett annat rum. Ja, hej. Jag kan... Nej, okej. Okay. Skit i det. Clever boy. Ja, jag tror jag är närmare micken än, ja. Hur känns det då? Mår du bra med kapslarna? Ja. Eller är det placebo? Ja, möjligt. Men det spelar ingen roll. Nej. Jag har ju haft mina sömnproblem och så. Och ja, men de funkar bra. Och det känns bra. Alltså du vet att man... Jag är ju, och du också tror jag, vi förespråkar alternativa vägar. Att man går inte och köper Ipren det första man gör, liksom, utan försöker att testa andra grejer. Vi kan säga att vi är lite anti-läkemedelsbranschen. I alla fall jag. Ja, men, ja, det är nog alla, utan de som jobbar med det. Men, jag känner folk som knapar så 10 Ipren bara för att de har ont i tån per dag. Det känns ju inte så hälsosamt, tror jag, för kroppen. Nej. Jag är ju alltså överlag inne i en kapselperiod. Jag har kapslat in mig i en stor kapsel som jag svävar fram i. Jag kör D-vitamin och massa annat, och det är så jävla bra. Det kan jag rekommendera till alla som lyssnar i det här förskräckliga höst- och vintermörkret, att knapra D-vitaminen bara i en jävla fart. Va? Så då blir en helt annan energi på dagarna. Och själv... Jo, men jag tänkte höra, sover du bättre nu då? Absolut. Det gör jag. Jo, med mig är det bra. Jag är fan jävligt glad. Alltså, jag känner en positiv energi i mig själv. Det är mycket roliga saker som har hänt faktiskt. Men jag låter det fortfarande vara en liten cliffhanger till lite längre fram här. För att man vill inte jinxa, om man tror på det. Vad är jinx på svenska? Alltså för de som inte riktigt vet vad det betyder. Det är typ så att man vill inte säga någonting som inte sedan blir som man hade tänkt. Ja. Alltså att man följer en otur genom att säga saker och så blir det inte så. Fast det, när det är klart, det är då man ska berätta det. Så berättar man något som inte är klart innan. Precis. Då... Ja, man kanske inte det resultat man vill ha. Utan vi har något svenskt ord. Vi har ju anammat det här. Vi har inte använt det så länge. Vi har tagit det engelska. Jinx. Jinx. Ja. Men vi är ganska cool här. Vi håller på med våra slang. Det här är ju en internationell podd. Slangpodden. Vi drar oss inte för att slänga oss med lite olika uttryck. Finns det någon sån slangpodd? Det skulle vara kul. Som pratar bara om slangopedia. Nej, det är en sida. Okay. Ja, det kanske finns. Det finns säkert. Du har så bra koll på alla sidor alltså. Ja, jag har själv en sida. Olika sidor här. Ja. Ja, jo, men så att annars är det väldigt... Jag mår ju faktiskt bra.
Jag sover gott fortfarande om nätterna. Mm. Ibland ligger man uppe ganska sent vid olika tillfällen. Men det är ju för att... Jag vet inte, på något sätt så känns det som att man är mest kreativ när det börjar bli lugnt och sent på kvällen. Mm. Då brukar jag tänka en väldigt massa på grejer man vill göra. Och man skriver ner mycket saker i sin antecknings... app på mobilen. Inte bok. Nej. Nej, den har vi gått ifrån. Man kan ju, nu när du säger det här så påminner det mig lite om, du vet, i vissa, eller många föräldrar liksom, med småbarn som inte sover och sådär, så blir de så förbannade och bittra på livet över det här. Men sen när man träffar andra småbarnsföräldrar, så då vill man ju framställa allting som väldigt bra och så. Mm. Då säger de så här: ja, men de är ju så nyfikna på livet. De har inte tid att sova. Och så blir det gulligt. Fast egentligen är de skitsura. Och trötta. Ja, exakt. Du kanske är nyfiken på livet, menar jag. Ja, exakt. Ja. Jo, men det är jag verkligen. Det tror jag man alltid ska vara. Eller? Ja. Nej. Jo. Ja. Fast man måste tänka på sömnen. Den är viktig. Ja, man måste det. Vill ut kroppen i alla fall. Hjärnan behöver inte sova. Nej. Precis. Men det behöver inte det. Men den behöver kroppen, bearbeta alla intryck. Ja, det är kroppen mest som behöver vila. Okej. Okay. Mm. Men du, det här med föräldrar som... alltså det är så kul. Man måste ju vara ärlig. Alltså, skulle jag haft ett barn och den sover inte liksom på natt och så här, då är jag sagt, helvete att ha barn alltså. Mm. Jävla skit. Det tycker väl alla, alla. Ja, som varför har haft, är man inte ärlig att säga det då liksom? Nej, det är ett jävla skit. Man kan inte låta fasaden falla. Aha. Du vet va. Det är så det funkar. Det är några som faktiskt säger det. Det uppskattar man, för det då är finns... det brittiskt. Ja. Så är det. Vad du... Ja. Ja. Du, jag tänkte på en sak. Det är så intressant om... Ja, men om pratar om livet och så här. Mm. Och när man växer upp och allt det där. När man då möter eller träffar folk man känner från förr, alltså när man var väldigt ung. Mm. Nu har man ju lärt sig mycket med åren, och det gör väl de flesta, tänker jag. Mm. Ens jargong förändras ju lite. Mm. Alltså man har ju inte den här... Man har ju inte den jargongen i livet som man hade när man var 15 år. Mm. I alla fall inte jag. Jag vet inte om du har det. Ja, jag lever kvar. Ja, men det känns så här, ibland när man träffar någon man känner och som man inte sett på många, många år. Mm. Och så träffas man, så är det på något sätt fortfarande samma jargong som att man är 15. Klassfestsyndromet. Heter det så? Ja. Okej. Okay. Alltså det är att om du går på en klassfest med din gamla nionde klass, så kommer ni snabbt falla in i samma roller som ni hade då. För att det är ju... Ja, det är ett syndrom. Ja, men det är undrar om personer tänker likadant. För det blir automatiskt att man också blir... Man, på något sätt så anpassar man sig. Så att det är så här, hallå mannen, tjena mannen. Så man har lite den här, typ, hallå bror. Ja. Men så här, som man kanske hade när man var ung och inte visste bättre om livet. Och att man kanske måste... Man måste lära sig liksom och för att föra sig och bli någonting senare, tänker man, i livet. Så man förändras ju lite. Och jag tror att alla är väl likadana. Mm. Att man är där. Och jag tror att båda har den här fasaden. Mm. Så man kan liksom inte bara snacka generellt så som man gör med sina nya vänner. Mm. Utan Nej. Det blir den här samma gamla. Mm. Ja, men det tror jag alla kan känna igen sig faktiskt. Ja, det är bara en sån sak som jag kommer tänka på här för ett tag sedan. Ja, all right. Ja. Men hur känns det annars för dig då med spelande och sådär? Det har varit lugnt. Det känns inte som att vi har snackat om det på ganska länge. Nej, det har varit... Det är bra sagt. Mm. Faktiskt, väldigt bra sagt. Jag har faktiskt känt samma sak. Alltså att vi inte har pratat om det så mycket. Mm. Jag tror det är väl det som folk ligger märke till också, som har lyssnat kanske på oss. Att de har sett en skillnad på hur vi har förändrats. Mm. I hur vi pratar. För att vi pratar ju... mycket om spel och på ett annat sätt. Jag tror man var mycket mer osäker hur man var innan i alla fall. För att man visste inte så mycket. Och sen så har man lärt sig mycket. Och sen så har det blivit så här en självklarhet. Så nu känner man sig ren. Mm. Och det är det som är det farliga ju. Mm. Säger ju alla. Så att jag tänker ju inte så mycket på spel. Det har ju kommit vissa situationer nu när man kollar på olika matcher och så här. Och man har... Jag var med i sånt här fantasy-lig
ja, mm. man har ett lag och så. Och det blir lite så här tävling i det, men också att man ska förebestämma vem man tror ska vinna, för man ska ta ut rätt spelare till det här laget då. Mm. Och då blir det lite, man märker att man touchar lite inne på den här, vad man tror, och så blir det lite så att tänka att, ja men fan. Men jag, alltså jag har inte haft det suget, och jag känner att jag är inte intresserad liksom, fortfarande inte intresserad. Mm. Jag har inte haft det där direkta suget på spel heller, utan man har haft så mycket annat att göra, och det är ju det man har, som har hänt. Man har ju gjort massa andra saker istället som har tagit ens tid. Mm. Och det känns faktiskt väldigt skönt. Det gör ju i sin tur att man inte fastnar liksom, att man bara, och sen också att man vill inte riskera att med podden som vi håller på med här, och sen framförallt också att man vill inte svika sig själv heller liksom, för nu har man ändå varit borta i liksom med 9 månader från spel. Så nej, själv då, hur det känns för dig? Jo, det känns lugnt. Jag var ju jävligt taggad på det här fantasy första 2 veckorna, och sen har jag tappat intresset. Men det är bara för du är väldigt dålig. Det kanske, ja, fast det såg inte lika mörkt ut. Jag började faktiskt ganska starkt, låg ju i mitten. Det gick bra ut första veckan sen. Ja, först, ja. Nej, men det kanske, men jag tänker att det är ett kanske gott tecken att jag inte är lika mycket ute efter de här kickarna och det liksom. Ja. Samtidigt som man skulle säga då att till de som inte vet att fantasy, i alla fall den versionen vi kör, har ingenting med pengar att göra. Nej, det är bara ett spel, en lek. Ja, det är som, poäng får man. Ja, det är som att man spelar manager på datan eller vad fan. Mm, exakt. Ja. Men nej, sen så fick jag en fråga för några veckor sedan av en bekant, att jag vet att jag tog upp det med dig också. Vi snackade om reklamen på, han hade lyssnat på podden och vi pratade lite om spelreklam på tv. Och då frågade han mig om det påverkar mig mycket, reklamen. Och då kom det spontant bara ett ärligt svar att det inte gör det så mycket, utan jag kommit fram till att mina spelproblem, som jag tror också många känner igen sig, handlar inte om de här reklamen. Man blir mest bara irriterad, utan om man har ett spelsug eller inte handlar om ens mående i livet i stort liksom. Och jag har mått rätt så bra sista tiden nu, med vissa liksom ångestnedslag, men generellt bra då, och då har inte varit så spelsugen. Mm. Och det är ju intressant, tycker jag. Jag tror det är ju väldigt, du är väldigt bra, alltså du, för vi pratar ju väldigt ofta liksom, och inte bara med podden utan bara generellt. Och jag märker ju på dig, det var ju sjukt jobbigt för dig då för några månader sedan här. Där du verkligen mådde inte bra. Mm. Och där man märkte att återfall var nu väldigt nära. Mm. Framförallt för den ekonomiska delen. Mm. Men det är skönt att se att du verkligen har tagit igenom det. Mm. Och så det ska du ha en stor... du får en spontan applåd. Ja, tack. Ja, men det är faktiskt jävligt bra alltså. Det är ju, ja, tack. Men det är ju liksom det är ganska lätt att se, för när man mår jävligt dåligt, när allt känns som mörkt, alltså man vet ju att om vi skulle börja spela, då skulle allting bli jävligt mörkt liksom. Mm. När det redan är totalt mörker som man upplever det, då är det ju så här, det spelar fan ingen roll om jag spelar, jag är på botten ändå. Men när man tar sig upp lite, så då får man ju saker att förlora, och då är det inte lika intressant. Nej. Så är det. Jag ska säga en till grej bara. Mm. Tänk på det ett tag, att vi har tvn i bakgrunden här. Mm. Utan ljud. Och då ser jag en gubbe där på SVT som jag har tappat namnet, men jag vet att han har varit på SVT sen de hittade Lucy nere i Afrika där, första människan ungefär. Så. Okay. Han har jobbat länge på SVT. Mm. Och då jag vill uppmana och rekommendera folk att inte hålla på det sättet liksom, att vara på samma arbetsplats allt för länge liksom. Även om du trivs då. Därför att jag tror att det är en väldigt viktig del i en personlig utveckling, och att testa nya saker, och kanske helst nya branscher, men också nya arbetsplatser, just hela miljön och kollegor och allting och så. Sen jag säger inte att det är den rätta vägen att gå liksom. Jag har ju säkert fel, men
Men alltså, jag tror på den vägen. Nu får du bestämma. Nu säger du att, först säger du att du vill att folk ska göra, och sen så tar du avstånd. Nej, men om, bestäm någon, dig. Om jag var en arbetslivscoach, då skulle jag säga det. Liksom. Byt arbetsplats. Kanske inte varannan vecka, för då får man ju snart inga jobb. Men alltså, var inte på din arbetsplats 15, 20, 30, 40 år. För att det, jag tror inte på det konceptet. Ja. Jag tror på konceptet att trivs du bra där du är, så stanna för fan. För att jag menar, det är ju väldigt svårt att hitta något man verkligen trivs med. Och när man väl gör det, det kan ju ta ett helt liv innan man har hittat något man trivs med. Stanna på det stället, och sen får du bestämma över dig själv. Av att komma överens med dem om du vill ut och resa eller vad du vill göra. Om du vill vara borta taget, men du är öppna för att du kan vara borta en, två månader eller något. Och det gör en mer lycka. Jobbet är ju inte kanske alltid lyckan i att du måste tillbringa din tid där. Det förstår jag. Men trivs man där man är i livet och man bra av det, så tycker jag absolut inte att man ska göra det. Så jag säger nej. Ja, det är bra. Vi kan ha en debatt om det någon gång. Ja, men det var ganska kul att du får säga ena och sen så... Ja, så. Precis. Du ser hur säker jag är på det. Men jag fattar ju hur du tänker. Men jag vet ju också genom min erfarenhet att jag har ju flaxat runt på, jag kan inte ens räkna hur många bolag jag har varit och jobbat på. Framförallt i säljbranschen. Och jag har ju aldrig varit riktigt glad någonstans kanske. Men, och jag ångrar liksom inte mina val. Det har gjort mig till den jag är idag. Men däremot så nu är jag i en situation där jag trivs bra i. Kommer att hända kanske mer grejer nu framöver, förhoppningsvis. Så kommer det vara ännu roligare för mig. Så att jag tror att hittar man det då, då ska man nog verkligen stanna kvar. Ja. Men vi har, det var en fin inflik. Jag tycker, vi har ju en gäst här till detta avsnittet som vi sa tidigare. Det är en före detta spelare. Ja. Som har en, gått igenom mycket med spelet. Mycket har hänt. Niklas Aronsson heter han. Och han har också varit på behandlingshemmet Game Over i Linköping. Eller var det Linköping? Linköping. Tror jag. Ja. Och, så han har mycket klokt att säga. Och berätta också hur det var här på... Han är från Småland alltså. Och exakt. Det är bara där är guldstjärna. Men ja, jag tyckte om väldigt mycket om samtalet just på grund av det faktiskt. För att den här dialekten som han har är ju en... jag jobbar ju på somrarna med barn som har den exakt samma. De är från samma i Ljungby. Jag gillar det. Det var mysigt. Ja. Ja, en skön kille, verkligen. Är det bara att hålla in han? Ja. Niklas Aronsson i Bettingtorsken. Hej Niklas! Hej! Hej, hur är läget? Jo, det är bra, tack. Ja, välkommen till Bettingtorsken. Tack. Tjena Jocke. Tjena Danne. Du är också välkommen. Ja, tack. Du med. Tack så mycket. Vi ska börja med dig Niklas faktiskt. Och vi undrar lite vem du är. Så du får berätta. Ja. Yeah. Niklas Aronsson heter jag. 29 år gammal. Kommer från mörka skogarna i Småland. Har för ungefär en månad sedan kommit hem från Game Over, behandlingshem uppe i Linköping. Har lirat sedan 17-18 någonting, men problemen började väl när jag var runt 22 någonstans. Har tappat en flickvän på vägen, en lägenhet. Ja, lite relationer och blandat. Och ja, nu sitter jag. Jag förstår. Vad jobbar du med? Utbildad sjuksköterska. Jobbar som marknadskoordinator nu. Håller på med marknadsföring, sociala medier. Broschyrer, material. Spännande väg där, från sjuksköterska till marknadsföring. Det blev lite så. Jag kollade lite nytt, för jag ville söka lite dagtid och så. Och då så blev jag kontaktad av min nuvarande chef, om jag ville testa på detta istället. All right, härligt. Yeah. Förutom jobb och sånt där och spel, vad gör du annars? Vad gillar du göra på fritiden och intressen och sådär? Mycket idrott, mycket innebandy, nästan till heltid. Så det. Sen klassiska, umgås med sambo, familj, vänner. Sedan av.
Men ja, mycket tilläggs på idrott på olika sätt. Ja. Mm, för du är tränare, va? Innebandytränare. Mm. Mm. Tränare i division 1 innebandy, så det suger ganska mycket tid. Så det är tre träningar i veckan plus match ibland. Vilken klubb är det då? Lagan innebandyklubb. Okej, okay, Lagan. Mm. De har fotboll också, eller hur? Ja, precis. Division 4 någonstans, tror jag. Ja, känns som att innebandyn är stor i Småland. Jag är inte så insatt, men jag är själv från Kalmar. Jag vet att Färjestaden är stort på Öland där, och Jönköping och sånt. Ja, lite jo, men innebandyn är jäkligt stor. Med både Växjö och Jönköpingsregionen. Men så Lagans klubb jag är nu har varit kvar till Allsvenskan nu 3 år i rad. Och det är egentligen en grund och botten kompisgäng som lirar, som har lirat ihop i många, många år. Så det är det som är rätt spännande. Att en liten klubb kan hota så mycket. Mm. Men är det nu? Alltså är det säsong nu då? Eller är det paus? Eller? Nej, det är säsong nu. Så det är mitt uppe i den. Okej. Okay. Hur går det då? Har ni piskat på de andra? Ja, det började bra. Men det har 3 raka torsk nu. Oh, så det är lite värre. Får ni skärpa grabbar? Det är lite värre inledningen innan. Men upp på hästen igen. Okej, okay, ja men det är rätt. Mm. Ja, vi är så vilsna på innebandy. Är det säsong? Är det... Ja, jag är det är med klubba och boll, va? Ja, precis. Precis. Ja, härligt. Och du har ju spelat, det är därför du är här. Mm. Ja, precis. Varför har du gjort det, tror du? Vad är det liksom som har fått dig att fastna i det här destruktiva, skulle du säga? Ja, alltså när jag åkte till Game Over då, till behandlingshemmet, så då var jag ju fast beslut som om att det bara hade att göra med mina gamla skulder från tidigare förluster. Det var ju det enda jag pratade om liksom. Sen ska jag väl inte säga att jag fortfarande har ett svar på det. Man har ju fått däremot, man har ju lärt känna sig själv på de 2 månaderna uppe på ett helt annat sätt, så man kan ha ju sina misstankar om varför och på vilket sätt och vilka tillfällen man tar till det. Och det finns ju alltid mönster nu när man börjar kolla tillbaka på tillfällena. Det klassiska, ångest, dåligt mående, perioder av uttråkande på olika sätt. Så leder många faktorer som leder till att utfallet har blivit det. Vissa andra tar till många andra saker. Men spelet är det som har varit min väg in i det. Mm. För att folk ska förstå, så Game Over, det är ju en behandlingshem då. Som spelare kan komma till. Och så bor man där. Ja, precis. I hur länge? 8 veckor? Eller? 8 veckor är det, precis. Så man bor som i ett korridorsboende. Just det. Där man, äter, sover, hänger på kvällarna, gör aktiviteter ihop. Den stor del av tiden, ungefär 8 timmar om dagen ungefär, så sitter man nere i grottan, som det kallas då, i ett rum där med genomgångar av olika övningar, av sig själv, av olika lagar, allting om vad ångest är, vad dåligt mående är, hur man hanterar det. Redovisning av sina egna övningar och så vidare. Men också mycket det här med att mycket går ut på att bara prata med varandra, dela erfarenheterna. Man lär ju känna man utan och innan och de som är där, och det blir en grymt tät gemenskap på grund av det. Så det blir oerhört transparent, och där har man ju lärt sig grymt mycket. Just att man märker vilken likhet det är, det trodde man ju inte innan. Så man bor i 8 veckor, och så är det ett behandlingsschema. Så alla kommer in i olika perioder. Man kommer ju in när man kommer in liksom. Och det kan ju vara någon som har varit där i 2 veckor, någon har varit där i 7 veckor. Men det är nog också det som är den stora lärdomen av det. För att man ser lite hur bra man kan må längre fram. Och så känner man lite i slutet när det kommer in nya, att man liksom nästan vill hjälpa dem på traven. För då har man gått igenom hela den här resan, man visste att de hade framför sig. Och det är oerhört lärorikt. Är det en medveten tanke från Game Over, vet du det? Att man ska blandas, eller är det mest att... Nej, men jag vet att de tycker det är bra när man, när man ligger på olika tidpunkter i behandlingen. För man blir som en liten hare, eller på att säga, men att man hjälper de nya in, de nya som sagt får någon att kanske efterfölja lite och se hur man faktiskt kan må. För att jag är ett sånt lysande exempel. Jag hade min krasch på helgen, och min sambo löser så att jag kom upp där på måndag morgon, tisdag morgon är det nog, på tisdag morgon, och jag kommer dit helt förstörd. Jag sitter och gråter i bilen i 2 timmar upp, och min morsa och sambo med mig, och
Den här gräsplätten man går över in till dörren, den hörde jag ju talas om alla de 8 veckorna var det, att de inte har sett någon nästan som ser så förstörd ut när man kom in där. Och sen så tar det 2 dagar och man är nästan på toppen, känns som. Och det blir väl just att då får man ut i allting man har gått och hållit i så många år nu. Ja. Sen kommer man ju ner i jobbigare period igen då. Men där och då var det ju grymt skönt att se de andra som har varit där i 3 och 4 veckor. Att de berättat om något lika dåligt när de kom dit som jag gjorde. Och det är väl någonstans där man fick rätt tidigt hopp om att hur det kommer kännas sen. Så det är nog mer en strategi att man, de vill gärna ha att man ska komma in i olika perioder, det, eller det är bra att man gör det rättare sagt. Men också så den här bondningen man gör med de andra, den, det är nog ett omedvetet val att det blir så. Man lär känna man så jäkla väl, så att det räknas nog som en del i behandlingen. Ja, det låter som ett smart upplägg liksom. Faktiskt att man kan, just det där du nämnde, det tyckte jag lät bra, att man kan se liksom att okej, han eller hon har varit här lång tid och mår faktiskt bra då, eller bättre. Så. Precis. Hur många är det som är där? Alltså, vi varierade lite när jag var där, men det var 4 stycken när jag kom, 4 eller 5. Men de har väl 8 bäddar tror jag. Okej. Någon där någonstans, 7 eller 8 stycken. Mm. Och det är väl ett lagom antal, känner jag, för att man får ju som sagt, man gör ju olika delar i behandlingen, så gör man ju olika övningar då. Som man efterhand redovisar, och så blir det alltid diskussioner kring det. Så en övning på 4 frågor kan ta ett par timmar i slutändan, för att man kommer alltid in på sidospår då, och det är där man nästan lär sig mer än själva övningen i slutändan. Så att det är nog lagom mängd, för att det blir, man får verkligen tiden alltså. Och man som sagt hinner känna alla på det sättet, att det blir ett par stycken man kanske inte själv vet så mycket om liksom. Men så 8 stycken är max, och det är nog vad som är det ultimata med, tror jag. Du sa här innan också att du har spelat till och från sedan du var 17. Hur har den resan sett ut fram till att du, jag menar, att du har egentligen insett att du hade ett problem med spelen? Alltså det här destruktiva, spelade du lagom fram till en viss tid? Eller, ja, men du förstår vad jag menar. Hur har resan sett ut, liksom, om man kan få det lite mer specifikt? Nej, men jag spelade då som sagt 17-18 år, klassiska lången, oddset, lite stryktips med kompis och så vidare. Och det var... Det var inga konstigheter, det var inte med mer pengar än vad jag hade råd för. Så. Och det gjorde jag under ett par, tre år. Och sen så eskalerade det väl efterhand. Och när det verkligen eskalerade var väl att, eller rätt sagt när jag upptäckte eller kände på det själv, det var ju när det började bli så pass mycket brev som jag till slut liksom satt efter flika i en pärm. Och jag hade nästan stenkoll på mina skulder. Alltså det är ju, men det var ju så att det rätta kom skulder då? Alltså, ja, som du märkte, nu började jag lån då? Eller? Ja, precis. Lån. Som jag gömde för min dåvarande sambo. Okay. Och det är nästan skrämmande. Man har ju nästan bättre koll på sin ekonomi då. Vad man har i det vardagliga livet. Och det förtror inte folk. Men man har stenkoll på precis allt och alla papper. Och, men så denna pärmen hade jag ju gömd hemma då. Till slut så kom in pappa upp till lägenheten, och han var inte jätteofta där. Liksom ofta så såg han hemma hos mina föräldrar eller så här då. Men, och min sambo då var inte hemma. Och då började han prata lite om lite fonder och sånt där som jag hade, och att vi ska placera om och så här. Då kände jag ju på magkänslan att det är något som inte stämmer, att han kommer hit just nu liksom, och gör detta. Och sen, hur gammal var du då? Det var när jag var 23. Då var du 23. Så från 17 till 23 så... Ja, då var det kontrollerat, för att säga. Sen kanske det började något år innan, alltså 22 någonstans. Okej. Okay. Var det någon anledning? Bara så att man alltså, förstår sig liksom, på hur det kan hända att man kan liksom ändå spela limp, men sen så... Men i mitt fall så, under ungefär den här vevan så fick jag dels tillgång till mina fonder. Okay. Och dels fick jag utbetalt en försäkring för en knäskada. Och det tog väl ett tag innan de var borta av olika anledningar. Dels så köpte man och handlade man vissa saker, och vissa grejer, en stor del av pengarna gick ut i spel. Och där och då var nog känslan att nu måste jag vinna det, för jag vet att mina föräldrar kommer undra om liksom, vad de har pengar tagit vägen, vad har du gjort med. Men jobbade du under en tid också? Okej.
Och då hade jag börjat plugga, eller skulle börja söka för att plugga in sjuksköterska i denna vevan. Okej. Så nej, det var nog de pengarna som försvann, och till slut så skulle man rädda det. Och då satte det igång, och det går jäkligt snabbt när lånesnurran sätter igång. Ja, det gör det. Och ja, som sagt, alla dessa lånen insatt i en perm, och en kväll när min dåvarande sambo är på träning så skriver jag ett långt brev och sätter mig i bilen och bara kör. Så jag är ute och bara snurrar, jag vet inte vad jag ska ta vägen, men vet att då var ju denna världen så främmande för mig. Man hade inte talat om det, det var väldigt dolt. Nu får jag ändå säga att spelproblematiken lyfts upp på ett annat sätt, men då hörde man ju ingen. Man hörde talas om kanske någon anhörig, men då var det mer det här, kanske spelat för mycket på trav eller för mycket på olika andra spel, inte den här typen av spel som är nu. Så det var egentligen första gången, och sen var den det blir ju. För du berättade inte för någon då, eller det brevet du skrev att du hade problem. Ja, precis. Okay. Du skrev det till ditt ex då. Ja, okay. Ja, exakt. Och hon stannade kvar då. Så vi löste det med hjälp av min pappa, och de hjälpte mig med pengarna och det ekonomiska, och min sambo stannade kvar, och vi fick någon att prata med och lite sådär. Men det var inte som förening, det fanns inte någon plats att kunna gå till. Nej. Och kommunen har vi egentligen aldrig, det är väl det som är, det är ju ett stort problem, för att det känns ju som att beroende på vilken kommun du bor än i Sverige så får du olika hjälp. Det är, ja, det kommunbaserat. Det är en otrolig skillnad. Så när vi, efter min andra krasch sen, det var den kraschen som min dåvarande flickvän inte orkade med längre. När vi gick till kommunen då för att skulle få samtalshjälp eller stöd till en terapeut, för att det är ju en rätt höga kostnad om att gå där en längre tid. Första frågan vi får dem är ju att, eller första uppgiften vi får dem är att, men då tycker jag att ni ska åka hem och leta upp var det finns hjälp, och så får ni redovisa det för oss sen. Så de visste ju inte själva vad ska vi göra, var ska ni gå. De hade inte ett enda förslag, utan de ville att vi skulle börja söka upp och börja googla efter liksom vad det finns för något. Då hade jag samtalshjälp för 5 minuter en gång i veckan. Okay. Och det hjälpte väl där och då, men vad är det vid andra kraschen då? Ja, exakt. Okay, så att och emellan från första där du skrev brevet till andra, var du liksom, håller du dig spelfri då eller? Ja, men inte ett halvår kanske. Okay. Men där var det mer det här, jag ska inte spela igen. Jag lovar allt och alla att det här är inget problem, det bara blev så. Och det trodde man väl på där och då. För jag säger, för att man var ju själv helt inbiten i att det är bara att jag har spelat bort de här försäkrings- och fondpengarna som gör att jag hamnade här. Och sen började ju karusellen en gång till då. Och kraschade. Och det är som sagt anledningen där och då, det vet jag inte. Man inbillar väl återigen att det var de gamla skulderna man hade på sig. Man vill rättfärdiga och hjälpa fastan kanske. Och det här då, som han har lagt ut för en. Så efter den kraschen så fick jag samtalshjälp. Och då, det är ju skönt där och då, men jag känner ju nu efter att jag har 8 veckor att det är skillnad på vad man pratar om och vem man framförallt pratar med. Hade jag vetat det nu hade jag nog satt högre krav på att vilken person jag kom till. För där och då visste man inte så mycket, så då man tog första bästa tipset man fick och tänkte att det är väl här man ska göra liksom. Ja. Och nu, med risk för att du kan ha nämnt det redan, men hur länge sedan är det du lämnade Game Over? Nu är det en månad sedan ungefär. En månad sedan, ganska exakt. Vi tycker att den här tiden har varit då, efter, har du varit liksom, har du kunnat hantera det på ett bra sätt att komma ut så att säga? Jo, men det tycker jag. Den personliga känslan är ju att jag inte haft sånt här bra mående sedan jag gick gymnasiet nästan. Alltså det är en otrolig befrielse. Framförallt det här med att vara helt ärlig och öppen med det. Jag har ju dolt det mot hela min omgivning, och jag har inte velat prata med familjen om det. Och det har blivit den här elefanten i rummet när man kommer hem och på middagarna liksom, att man märker att någon, nästan morsan kanske undrar någonting, eller hon är lite orolig och vill fråga, men som bara nej, vi ska inte förstöra den här fredagkvällen när du väl är hemma på besök eller, för att hon vet, de har vetat att jag inte har velat prata om det. Det är väl för att man själv inte har känt sig fri också. Men efter dessa 8 veckorna där uppe så man har ju lärt sig att hantera på ett helt annat sätt, och lärt sig hur man ska uttrycka sig och få ord för det man känner och tycker. För du skrev ju också en offentligt där
via sociala medier att du har problem med spel. Mm. Mm. När gjorde du detta? Min första vecka uppe på Game Over på behandlingshemmet. Så jag vet att jag började prata om det ett par dagar där i gruppen. Att hur de andra hade gjort och hur deras känslor av det. Och vad de fick för reaktioner. Och sådär. Och då pushade de dig till att känner du så här så tror jag det är ganska bra att göra det. Så då... Jag ville avvakta till min ordförande hade tagit det med gruppen då, med laget. Alltså innebandylaget? Ja, ja okay. Precis. Mm. För jag ville att de skulle få reda på det först då. Ja. Och när allt det var clearat och min chef hade fått reda på det på rätt sätt och så vidare, då gick jag ut en söndagkväll och satt och filade på det ganska länge. Otroligt ont i magen hela den dagen för att det blev så stor grej. Ja. Ja, absolut. Och eftersom att jag som sagt inte har varit så ärlig med det innan, utan jag, de som har vetat utan att egentligen det har varit mycket snack om det. Så gick jag ut med det, men den reaktionen blir ju, man blir ju nästan gråtfärdig den kvällen liksom. Det ös in dels kommentarer på inlägget, men det är säkert 20-30 personer som skriver privata meddelanden som jag aldrig, alltså jag har inte pratat med dem på ett par år liksom. Så att nej, överväldigad av gensvaret. Och det var nog det, för min del var det som öppnade upp hur bra behandlingen gick sen. För att jag då kunde jag ringa hem och bara, jag är i Linköping nu och jag kommer ju vara här nu. Och man kunde ta tag i lite saker hemma som man kände man behövde utan att hålla på och ljuga om var man var och hände och varför man var borta och sådär. Mm. Så ja, nej, det var skönt. Så den här lögndelen är ju på ett sätt tragisk, men också liksom lite grann komisk liksom, kan jag tycka. För att det är någonting som man hittar, man alla känner igen sig i som har spelat, att man ljuger och inte bara om spel utan om allt liksom. Trots att man har gjort någonting helt oskyldigt, vad gjorde du liksom, så hittar man på något annat. Så det tar tid att komma ur det beteendet. Jag snackade lite om det här innan så. Du anklagade ju mig ibland för att jag var kvar i det där och så, men ja, ja, exakt. Men det vet ju inte våra poddlyssnare om. Nej, nu gör de det. Nu vet jag. Nej, men jag undrar lite vad du har dragit för erfarenhet. Eller när du nu ser tillbaks på tiden när du spelade, känner du dig liksom bitter på något vis? Eller känner du att du har varit en, att du har tagit med något, att du kanske kommit något positivt ur det hela? Eller hur känner du idag? Alltså jag, nej men oerhört positivt. Givetvis bitter på hur man själv kan ställa till det som man har gjort. Det kan man känna mot sig själv. Men jag är oerhört positiv med de erfarenheterna jag har tagit med mig. Och det får man väl ändå säga att det är en tuff väg att gå för att få lära sig så här mycket. Man, man vet ju oerhört mycket om oerhört många saker som inte andra folk vet. Och det är väl där jag landat nu, i att det här med att man vill sprida kunskap och vill hjälpa folk. För att det är ju en grym okunskap där ute. Och det finns så mycket fallgropar som folk inte pratar om. Och det är så dolt. Så det är väl blandade känslor över det. Men mestadels är det positivt och det man har varit med om. Jag tror också att det är ett tvång att man lär sig att hantera det på det sättet, för att efter att ha gjort som sagt lite allt möjligt, dels försökt hantera det internt med familjen och dels lite internt med kompisar och dels öppenvård med samtalshjälp. Och sen detta nu, behandlingshemmet i Linköping då, så går det inte att jämföra med någonting annat. Så det är först nu jag verkligen har lärt mig acceptera det, och det är nog den punkt man måste komma till, tror jag. Hur har responsen varit, på tal om det där med sociala medier vi pratade om, att du ändå öppet berättade för, ja men inte kanske bara folk som är närmast utan omgivning generellt och kanske Facebook-kompisar. Men hur har det ja, men både fördelar men också kanske nackdelar liksom. För nu var det ju kanske inte så länge sedan då du skrev det här. Nej, det blir ju, nästan 2,5 månader sedan, ja, någonstans. Ja. Men vad har du tagit med dig liksom, att du kunnat... Nej, men alltså en annan har ju nu i, som sagt, ja, när man var uppe i Linköping så då, man gjorde ju inget annat i 8 veckor att prata om det. Det tror jag däremot inte att folk riktigt är medvetna om, så det är fortfarande många i sin omgivning som man märker vill veta men som drar sig för att fråga saker. För att kanske är lite obekväma för vad svaret ska bli och hur man ska hantera det och så vidare. Så det har varit blandade reaktioner. Vissa har ju kommit fram till mig, de som sagt man inte har träffat på länge och hört av länge, de som skrev de här privata meddelandena exempel. De kommer fram med öppna armar och tycker det är jättestrångt och liksom vill veta mer om
behandlingshemmet, var man kan vända sig, och att det är någon som har någon släkting som har problem och vill veta vad jag tycker de ska göra och så vidare. Mm. Och sen finns det de som är väldigt nära som jag känner drar sig lite för de vet kanske inte riktigt hur jag ska hantera det. Mm. Så det har varit blandade reaktioner, men jag tror mestadels när man väl lyfter upp det till ytan så är det mestadels som faktiskt är nyfiken och vill veta. För att det blir en ny värld för många. Mm. Så, och det, jag tror jag, innan på förhand så trodde jag att jag visste vilka som ville vara öppna och ville veta mycket. Mm. Men det har nästan varit på andra hållet, att det är de jag inte trodde ville prata så mycket om som är väldigt nyfikna och på ett bra sätt. Som jag verkligen vill prata med om det, för att man märker att de genuint vill veta och liksom tycker det är jättespännande. Och hur man kan hamna där och vad man kan göra åt det och hur det känns. Och som vi går in i djupa samtal med, och det blir man jättevarm av nu. Mm. Det trodde man ju inte för 4 månader sedan, att man öppet skulle sitta och prata om det med kompisar på det sättet. Mm. Ja, det är väldigt intressant det där, för att vi, du och jag Daniel, vi har ju också liksom stött på det här att när vi väl, med vår podd här, och att människor runt omkring oss har ju nej, men att de har liksom svårt att komma, alltså ska man prata om, alltså det blir liksom en sån här ja, men det blir lite så här, folk vet ju inte om vad de ska säga riktigt, eller om de ska säga någonting, så att det är lätt att de drar sig för att säga någonting, och det är ju, det vill man ju inte. Mm. Det är ju, alltså man vill inte att det ska bli en, det blir liksom, vi lyfter ju därför att kunna prata om det, att det ska bli en diskussion om man vill prata. Man vill inte helt ta den här, som vi pratade om innan vi startade mycket, den här egoistiska, man vill inte ta plats till att prata om det för folk som kanske inte är intresserade av att lyssna. Men det är vissa som kanske backar fast de ännu vill. Alltså att de lär känna en eller de har läst och så. Det är ju viktigt att prata, dels för att för oss spelare är ju, för i alla fall jag upplever att man tar flera steg varje gång man snackar om det och man mår bättre. Men också för att man kan dela med sig av erfarenheter, som du var lite inne på, att det kanske är någon du pratar med som själv går de här tankarna, jag kanske också har problem. Och då kan man ju dela med sig av sina erfarenheter till dem, så att de kanske slipper ta den här vägen som vi har gått liksom. Alla behöver inte ta den långa jobbiga vägen. Nej, den är ganska onödig. Ja, faktiskt. Men Niklas, känner du att du har fått med dig bra verktyg för att hålla dig spelfri för resten av livet förhoppningsvis, eller så här, från game over då? Men absolut, det gör jag. Sen måste man vara oerhört ödmjuk inför det. Att verktyg man har fått, de kommer man ju ha med sig i ryggsäcken, men jag tror också att de verktyg man har just nu är de som kommer kanske leva det närmaste halvåret, året. Men jag tror det är därför det är viktigt att man fortsätter belysa det på sitt sätt och hantera det på sitt sätt, och återbesök på Game Over och kanske kolla den här permen som har gjort övningar, och kanske den här typen av saker försöka nå ut till andra på det eller med det. Att det är den typen av sätt man skapar nya verktyg och nya känslor över att vara spelfri liksom. Mm. Men absolut, när man åkte därifrån så känner man sig oerhört redo och har ju svar på mycket hur man ska hantera saker. Sen ska man ju inte ta bort den anhörigdelen som för i mitt fall betyder oerhört mycket. Den lärde man sig hantera där uppe också, för det var ju både anhörigdag och annat där då. Mm. Och de verktygen som anhöriga har fått är ovärderliga också. Mm. Det är helt andra diskussioner med anhöriga idag än vad det har varit innan liksom. Man har fått med sig mycket verktyg, men jag tror inte att verktygslådan är full på något sätt, utan det tror man får fortsätta att vara ödmjuk inför liksom. Jag tror det är jätteviktigt att säga om ödmjukhet. Det är många som pratar om att det är den dagen du känner att du är färdig som du ligger som är risigt till liksom, åka dit igen. Så, ja. Det är viktigt att man ständigt påminner sig själv att inte börja spela igen för alla konsekvenser och så här. Men ni, för där du bor och nu då, där finns inte någon samlingsplats som du kan gå till för att prata med liksinnade liksom, eller så? Nej, det gör ju inte det. Inte än, kanske? Nej, precis, inte än. Du får starta upp det. Ja. Ja, men sådana tankar gick man ju med uppe på Game Over. Man blev ju så lärd på så många olika sätt som man ville. Liksom, man visste inte riktigt vad man ville börja eller vad man skulle börja för att sprida det man har lärt sig.
och få hjälpa folk då. Jag tror problemet i mindre stad så är just det här anledningen till att en annan inte gick ut med det tidigare. Det här med att det blir rätt mycket snack. Djungeltrummas, fort det trummas lite på den så går det jäkligt snabbt. Och så länge det inte blir på rätt sätt så är inte folk nyfikna för att de vill veta. Utan då är man mer nyfiken för att nästan lite skadeglad. Ja, jag förstår. Liksom. Gotta sig lite. Ja, gott att säga. Och det tror jag är... vi alla. Precis, skadeglädje, en äkta glädje. Nej. Och det tror jag kan vara ett problem att starta en sån här grej nu. Sen tror jag säkert i framtiden att det kan komma när det väl kommer upp på ytan mer. För att forskningen kan inte ljuga med hur många som sitter där med spelproblematik. Sen om det är en problemspelare eller om det är en som är verkligen långt ner i det. Men den typen av grupper, jag tror underlaget finns, men jag tror att det är svårare i en liten stad att starta upp det. Mm. Så jag tror. Tror du att det är procentuellt fler problemspelare eller vad man ska kalla det i mindre, på mindre orter än i säg Göteborg eller vad det kan vara, stora städer? Nej, men det är nog både och. Jag tror det hänger mycket på umgängeskretsar med. Jag har ju umgängeskretsar där jag vet att det är mycket spelproblem. Men de är jätteöppna med det. Och sen vet man ju inte hur mycket av det de säger är det 100% de spelar, eller de spelar ännu mer på egen hand. Men nej, men det tror jag väl egentligen inte. Utan jag tror det mycket hänger, alltså det är genetiska anlag, det är inlärnings, vilka inlärningsmönster man har från uppväxt och från anhöriga. Det är vilket liv man lever. Jag tror det är många olika aspekter. Så att vem som ramlar dit tror jag egentligen inte beror på en liten eller stor stad på det sättet. För att det levnadsmönstret tror jag inte påverkar. Utan jag tror mer det är vilket umgänge och var man umgås hen liksom. Jag bara funderar kring... Du tänker alltså, så här att det är lite nu så finns det inte så mycket att göra. Alltså, då sitter man och petar istället. Inte helt långt ifrån. Alltså, inte inget ont om Ljungby liksom. Jag har varit där ett par gånger och det kan ju upplevas som en... Ja, men det är ju så. Jag kommer själv från små ställen liksom. Och jag menar, det är klart att... Jag tror att det kan påverka, absolut. Sen kan det... Jag kan ju ha helt fel. Jag har ju haft det för en gång. Så jag har fel. Nej, men du vet det här. Säg att jag... Ja, men du vet, säg Göteborg då. Vill du gå på en konsert liksom, i Göteborg eller en spelning, kan du gå ut bara vilken dag som helst, en tisdag. Det är alltid någon jävla spelning. Vill du spela fotboll så går du ner till planen. Då är det 14 stycken där som lirar. Det händer grejer. Kanske inte är på samma sätt på de här små ställena att man kanske vänder sig mer till andra. Jag vet inte. Du får forska och göra någon statistik kring detta. Men jag tror att... Ja, jag ska träna på det. Ja, men nu släpper vi det. Men kopplingen mellan till exempel, du är ju väldigt engagerad i, och det har vi ju läst nu i olika medier också, det här med just idrott kopplat till spel. Du är ju engagerad nu i just innebandy då. Men vad tror du om just det här med tävling och spel? Tror du att det har någon... Ja, jo, men det är absolut. Det är det ju. Det pratas ju mycket. Sen tror jag kanske den problematiken finns mer inom till exempel hockeyn kanske. Där man åker mycket långa bussresor och så vidare. Och att det blir mycket spel om pengar där och mycket snack. Sen absolut, ett umgänge, när du är idrottsintresserad så kommer det ett umgänge som spelar mycket på spel. Sen ska man ju inte på något sätt ta ifrån det. För att det har alltid funnits, det kommer alltid att finnas. Och... att folk vill spela, det gjorde ju en annan för att vara roligt i början. Liksom. Så det är väl mer att det hör till intresset som många har när man kollar på idrott för att krydda lite extra. Problemet är väl där när kanske det finns folk i den samma umgängeskrets som inte är lyhörda eller som inte sätter stopp för den man vet börjar få problem. Det är väl där jag kan tycka att det börjar växa. Men absolut, jag tror att det är mer förekommande i idrottsintresserade kompisgäng. Än vad det är i andra ställen när det gäller just bettingen på idrott. För man lever ju i den miljön. Det är en intressant, det där vi pratat mycket om ju, att vi men det är ju den här dopaminkickarna liksom. Dopamin är ju det som man kan få på alla möjliga sätt. Du kan ju få genom att du får många likes på Facebook, din senaste bild som man lägger upp eller vad som helst. Jag tror inte jag känner Ja, vill du? Nej, men ja, precis. Svar in i bröstet. Ja, precis. Nej, men det är just alla de här dopaminkickarna som kan få på alla sätt. Det är ju att vinna i idrott då, framförallt. Det är ju klart att man håller på med idrott för att man vill vinna. Annars så håller man väl inte på med idrott, tänker jag. Så att det borde vara en extrem koppling. Det finns breddidrott också, Joakim. För att det är kul.
Okay. Bredd idrott. Bredd, ja. Aha, elit, okay. Eller bra. Ja, just det. Nej, men jag känner tror jag ingen som spelar överhuvudtaget som inte håller på med sport. Alltså. Jag kan inte komma på någon som håller på och bettar. Som inte, så är det, någon. Ja, det är så styrtipsgänget och allt. Ja, men vadå? Ja. Vi snackar ganska mycket i podden om reklamen, spelreklam, kändisar och sådär som kör. Vad är din syn på den skiten så att säga? Nej, men det är ju alldeles för mycket, så är det ju. Mm. Det man har lärt sig av hela spelindustrin är väl att det är väl att alla är så insyltade på olika sätt. Mm. Koncerner och bolag ägs av andra koncerner och bolag inom samma och på det sättet kommer man aldrig riktigt åt dem. Mm. Så är det ju. Sen som sagt så tycker jag inte på något sätt man ska ta bort spelet. För att folk måste kunna... Det ligger upp till gemene man och faktiskt hantera det på sitt sätt. Så är det. Mm. Sen den här spelreklamen som är, det är för mycket. Och det är det inget snack om. Mm. Likaså de här kändisarna som går in för det. Jag tror inte de tänker på vilka konsekvenser. Eller det gör de inte. De ser ju bara sin inkomst från det. Tror du att, jag måste bara innan jag glömmer det, för det är ofta den här frågan om olika åsikter. Tror du att det handlar om pengarna? Eller alltså, tror du att de fattar vilken skada de gör, men att pengarna är för stora? Eller tror du att det är för dålig kunskap som gör att de ställer upp? Och... Jag tror en blandning, men jag tror ärlighetens namn att det är för dålig kunskap, egentligen. De lyssnar på det här klassiska med att responsible gaming och att... Mm. De har koll på det och så vidare. Så det tror jag, sen sätter någon inte in sig så mycket mer nämnvärt i det. Sen om de vill veta eller inte vill veta, det vet jag inte. Men jag tror absolut inte det är så att de är medvetna om problematiken. Och så när det är pengar som talar enbart, utan det är någon kombination tror jag. De får nu reda på det efter de har med reklam. För då kommer nog alla speltorskar skicka arga mejl till dem. Och så, men då förstår de nu. Ja, verkligen. Och nu på ja, som sagt, det pratas ju om det hela tiden liksom, så att ja, det är galet. Ja, nej, men så det, jag tror det är en kombination. Ett exempel, jag tror ett exempel som kan vara rätt värt att lyfta, det är en diskussion som en tidigare Game Over-klient hade med Patrik Ekvall på sin öppna vägg på Facebook. Ja. Vem hade det, sorry? Filip Mårtensson. Ja, ja. Mm. Han har ju varit med. Ja, precis. När han postade ju en video på Ekvall om på den här vinstresan. Mm. Där Ekvall gick in och började svara. Och där ser man väl klart tydligt om det är så att Ekvall inte vill veta. Eller om det är så att han bara slår ifrån sig. Men när han inte verkligen varken vill ta reda på eller lyssna på typ siffror som Filip redovisar som är helt öppna. Du hittar ju dem det första du gör om du bara slår en sökning på dem. Mm. Både på hur många som faktiskt har problem och hur lite hjälp du får och så vidare. Mm. Och där Ekvall knappt svarar på frågorna i slutändan. Mm. Så att det är väl ett liksom exempel på att jag tror bara de ser det som ett jobb och sen ser de inte på det mycket mer. Men sen tycker jag fortfarande inte man ska... Det är ju en stor diskussion och man hör ju, särskilt nu efter, hör man ju många anhöriga som verkligen förgrämar sig över all spelreklam. Men jag tycker fortfarande problemet är där. Sen är det inte bra att det växer för att få in nya i problematiken liksom, det får in nya i spelberoendet, men jag tror det blir ett globalt problem av det, eller ett nationellt i hela Sverige. Och inte bara att en kändis råkar ställa upp liksom, utan det är spelreklam som sådan. Jag tycker det är skrämmande hur mycket kanalerna tjänar på att släppa in så mycket reklam och så vidare. Mm. Tror väl nästan alla vi som är spelberoende är överens om att man ska inte lägga ner spelandet. Det är väl mera som du var inne på, att ja, men att det är så fritt och öppet att köra reklam för någonting som faktiskt vissa forskare likställer med heroinmissbruk liksom. Och det pumpas ut dygnet runt. Det är ganska skrämmande, men ja, det är som det är. Ska vi börja runda av, va? Mm. Tänker jag mig. En sista kort bara. Finns det TV på Game Over? Eller är det... Nej. Jo, det finns det. Det gör det. Okay. Inga kortlekar. Nej. Det låter klokt. Precis. Och inga TV-spel. Inte ens pokerväskan. Nej, inte ens den. Ja, det är tråkigt. Nej, men TV finns det. Dit vill man inte åka. Och mobil får man avgöra själv om man vill. Man får, det är inte mobilförbud. Nej, man får låna knapptelefon om man vill. Så man får, så de fyller på med pengar och så, då, så man får dem. Mm. Men vill du ha din mobil så får du. För mottot är ju ändå någonstans, och det är de ganska tydliga med i början, både mot anhöriga och dig själv, att
Ditt liv måste, du måste ändå leva ditt eget liv. Du går inte begränsa du det, för då kommer vi aldrig veta om du är spelfri. Nej. Det går inte att ta hela din ekonomi och sen ska du få den om 10 år, för vi kommer inte veta om du är spelfri om 10 år. I så fall kanske det första du gör är att börja igen. Och likadant är det med telefon, att vi kan inte ta din telefon under 8 veckor och sen bara veta om att du inte kommer lira efter 8 veckor, utan vill du själv så är det jättebra. Då tar de gärna telefon och du får en knapptelefon, men de begränsar inte livet på det sättet, utan mottot är att du ska fortsätta ditt liv, du ska hantera saker fast på ett nytt sätt istället. Härligt. Hur ser du framtiden, närmaste framtiden ut för dig då? Har du några häftiga planer i bakfickan? Nej, men jag vill på olika sätt faktiskt lära ut och försöka hjälpa folk som har hamnat i detta. Man önskar inte sina värsta fiende känslorna som man känner när man är i det. Sen på vilket sätt, det är jättesvårt. Som sagt, okunskapen på många olika sätt sätter ju stopp för det. Folk är nyfikna när de väl kommer upp till ytan, men det är rätt lång väg för att faktiskt få upp det till ytan. Men annars är det fullt fokus på jobb och sin idrott och ta hand om anhöriga. Det har man ju, det var ju några år som man gjorde det på ett korrekt sätt. Ja. Sådär. Men, och allsvenskan också väl? Ja, alltså, precis. Ja, eller innebandy. Gå upp till allsvenskan, precis. Nej, men så det är fortsätta leva livet som man ska göra. Med lite andra värderingar och att man har fått en värdering på vad som faktiskt är viktigt i livet. Som man inte riktigt hade innan. Innan strävade man alltid efter något nytt. Man nöjde aldrig sig. En sista fråga då. Vad har du att rekommendera i livet till oss och de som lyssnar här? Den inre ron har jag att rekommendera. Att som sagt, man behöver inte jaga nya saker. Hamnar man i det så ta tag i det. Det blir inte bättre för att försöka reda ut det själv. Jag om någon har verkligen den erfarenheten nu efter att på olika sätt ha blivit påkommen och berättat om något annat. Och jag tror varenda gång har jag trott att det finns ingen lösning på det. Denna gången kommer vi inte kunna komma ut det, men efter att stå här idag så vet jag. Berätta för de närmsta. Det kommer bli en turbulent tid och det är en turbulent tid, men det är det bästa man bara kan göra. Så det är nog min största rekommendation. Inre ro, berätta. Den kommer komma. Snyggt. Underbart. Du ska ha stort tack, Niklas, för att du ville ställa upp i våran podcast. Tack. Spännande att vara här.